allesammans och välkomna till mitt kök där jag står ensam idag. Jag ska nämligen laga lite mat från den region som Sverigeresan kommer befinna sig i denna veckan. Och det är Stockholm. Och därför tänkte jag passa på att bjuda på en god Stockholmsinspirerad dessert idag. Jag ska nämligen göra Gino. Gino tycker jag låter lite italienskt, men själva verket så uppfanns den här desserten på en Stockholmskrog under 90-talet. Och basen är egentligen kiwi, banan, jordgubb och vit choklad. Och alla de här härliga frukterna har jag här framför mig och jag ska börja skiva upp dem nu. Som sagt så är det jordgubbar med i Gino och det är ju perfekt vid den här tiden på året när våra svenska jordgubbar är som allra, allra bäst. Och det kommer bara bli mer av dem. Men ju längre sommaren lider så kommer jordgubbarna ta slut och då kan du absolut ersätta de här med hallon, blåbär, björnbär eller andra härliga bär som du har runt omkring dig. Gino är en sån där dessert som jag tror de allra flesta av er någon gång har lagat eller åtminstone har blivit serverade, för det är en riktig klassiker trots att den inte har så många år på nacken. Jag kommer göra en liten specialare idag. Jag kommer nämligen ha i lite grädde, en äggula och vit choklad i en kräm först och sen toppa den med ett berg med härlig riven vit choklad. Och just det här med att gratinera frukt är ju otroligt tacksamt som dessert för att man kan förbereda det ganska länge. Bananen kan få en liten tråkig färg men samtidigt ska du ha vit choklad som gratineras över så det gör inte så mycket. Och sen kan man bara toppa med chokladen och in med regionen. Tänk som sagt bara på att inte skära det för smått tycker jag. För att jag gillar när man ändå, även om vi har gratinerat frukten, får lite tugg när man biter igenom den här goda härliga ginon. Skär du för små bitar eller för tunna grejer, då kommer det bara bli en blöt sörja. Och det är inte en skojig gino. Jordgubbarna är halverade, bananen är uppskivad och nu ska jag ge mig på kiwin. Och det du ska tänka på när du köper kiwi i butik är att den inte ska vara stenhård. Den ska vara mjuk och lite så här, man ska kunna trycka lite på den. För då är den söt och fullmogen och sådär härlig. En hård och omogen kiwi, den kan nästan bli lite träig och vass att tugga på. Nu, som sagt, i grunden i den här Stockholmsdesserten så är det ju banan, kiwi och jordgubb. Men jag kan tycka att man kan tänka lite som en fruktsallad. Att vad är det som är bäst just nu? Man kan variera sig med druvor, man kan ha äpplen, päron, man kan köra en hel svensk, man kan köra en exotisk gino. Det är helt beroende på vad du gillar och var på säsongen man befinner sig. Det viktiga är att den innehåller mängder med vit choklad. Stockholm är ju trots allt Sveriges huvudstad och härifrån kommer många av de mattrender som dyker in i landet. Många av dem blir sedan klassiker i det svenska köket. Till exempel Biffala Lindström, Wallenberg och varför inte gino? Nu ska vi börja med toppingen på den här frukten. Och i en klassisk gino så har man bara ett berg med finriven vit choklad. Men nu ska vi göra en liten variant på det. Kommer nämligen blanda lite grädde med en äggula och sen väldigt mycket riven choklad. Så det blir en liten tjockare kräm. Toppa det på frukten. Och sen tar man ytterligare lite riven choklad på toppen. Inte så lite heller faktiskt. Sen åker det in i ugnen, 230 grader, tills det börjar få lite härlig gyllene färg på toppen. Sen är det klart att käka med lite vaniljglass kanske. Kolla här, rikande heta ginos. Kommer sitta som en smäck till lite vaniljglass. Jag vet inte hur det är med er, men framåt hösten så blir jag sjukt sugen på kola, choklad, maffiga desserter. Men nu, när sommaren är som bäst, då är det sånt här jag vill ha. Frukt, bär, härligt och fräscht. Passa på att frossa nu när sommarbären är som allra härligast. Och imorgon, då hoppas jag ni spanar in mig, för då är jag på plats i Stockholm med mitt kök och Sverigeresan. Ha en fin dag, hej!